Ulf Dahlén, ni hade en bra vecka, hemmaveckan förra veckan. Hur summerar du den här veckan, Uffe, på lite sikt? Ja, det var mycket som var bra förra veckan. Sen känner vi också att vi har många områden som vi kan bli bättre i. Och vi jobbar för att vi ska bli bättre hela tiden. Och, nu har vi har tagit en hel del poäng på slutet här, men det är många delar som vi fortfarande kan växa och bli bättre i. Och det är de vi jobbar med på träning för att... väldigt viktigt att vi fortsätter att spela desperat hockey här och kriga varje match, för det kommer bli tufft varenda match. Och nu har vi Frölunda på bortaplan imorgon, de är formstark. Ska vi åka med poäng på bussen när vi åker tillbaka till Jönköping, då kommer det krävas en riktigt, riktigt bra match av oss. Det måste kännas bra i gruppen att ni får utdelning och får poäng med er ändå. Ja, absolut. Det självklart så... Ju mer poäng du får, ju mer matcher du vinner, ju bättre blir självförtroendet och sådana saker också. Men jag tycker det är viktigt att trycka på att vi fortfarande har en hel del att jobba på och kan bli mycket bättre i vissa områden, och det är det vi jobbar på. Om förra veckan var lite egendomlig med tre hemmamatcher, så är den här veckan också det med bara en match. Hur ser du på den här veckan? Ja, det är jättekonstigt spelschema. Vi hade... en vecka, vilket var bra för oss, för det var när de här nya killarna kom in och vi kunde prata spelsystem. Och sen blev det uppehåll en vecka, och det var också bra för oss, för då kunde vi fortsätta prata spelsystem. Men nu kommer det en vecka här när vi spelar match imorgon, och sen har vi inte match förrän nästa onsdag. Och då har vi tre matcher på fyra dagar, men det är bara att gilla läget. Morgondagens match då i Göteborg, hur ser du på den utmaningen? Det blir en tuff match för Frölunda och Unga på... Och väldigt formstark, och det kommer bli riktigt tufft för oss, och det är därför jag trycker på det här att vi får inte bli bekväm på minsta lilla sätt, utan ska vi lyckas ta poäng imorgon, då krävs det en riktigt, riktigt bra match från oss. Hur är läget i laget inför matchen i Göteborg? Det är bra, jag är hoppfull om att vi ska kunna ha alla tillgängliga imorgon då, utom de som är långtidsskadade, och Johan Davidsson och Mattias Karlsson.